Jag satt bara och rep på träning för tränaren min dag, Emma Rosenqvist. Det var bara helt tillfälligt en dag. Sitter jag runt på träning så säger hon bara, varför drar du till Nederland? Och för mig har jag egentligen aldrig tänkt på det. För att jag var ju glad sånt som jag hade där, och Nederland föltes väldigt långt unna, och där är det ju ett helt annat nivå. När jag fick frågan om jag ville ha jobben så var jag först lite chockad, för det var inte helt det. Jag hade inte tänkt att det skulle bli så, och jag hade inte en gång egentligen tänkt på att dra från Sverige. Men ja, så har jag varit hela livet, att när det kommer en möjlighet, när det kommer en chans, så får man bara ta den och så ser man hur det blir. När man kommer till Nederland och man har kanske gjort ett nivå i Skandinavien och man syns man är ganska god där, och så kommer man hit och tror att man är nog, för man har hoppat en 40-klasse. Och här nere så har söstra och bestemor och nabon med ponnin som står på beite, de har också hoppat en 45-klasse liksom. Så helt plötsligt så må man visa sig fram på en ny sida. Och här är det, du sitter och rimer med väninnan längre. Det är professionella ryttare överallt. Det är en helt annan världen, så man får lite chock, tror jag. Många får lite chock när de kommer ner. Ridning är bara mentalt. Man kan se den värsta ryttaren som har all självtillit kommer sig felfritt runt. En talentfull ryttare som inte har självtillit kommer halvvägs. Den kommer inte att komma runt, för att hästen känner att du inte tror på dig själv. Och det är säkert också det som gör att män är starkare i sporten, för de tänker inte så mycket, de bara gör det. Medan vi jenter sitter och tänker att åh, ja, det här ser så fint ut, och kanske vad säger väninnan min om jag gör sån, eller tränaren min, eller vi lar alla de tingene påverka oss. Och det är liksom med sporten, och de kan inte bygga hindren något högre eller bredare, för hästarna som är avlade kan hoppa så bra, så de måste göra det mentalt. De måste bygga ting som får ryttarna att göra mentala fel. Och det är så de kan skilja de bästa ryttarna med de som är hacke under, som inte har helt kontroll på det. Jag är aldrig bättre än min bästa häst. Och det till slut i ridsporten så kommer det till ett pengespörsmål. Och det är ju det som är vanskligast för mig nu, syns jag, att känna att jag känner att jag är där, jag kan, jag har möjligheterna, och speciellt också för Norge. Jag vill väldigt gärna representera Norge. Men då måste jag ha en häst som de kan behålla, och här är ju allt till salgs. Och de hästarna som kan göra det som jag vill göra, de vill ju alla ha. Så jag är ju lite liksom i en sån crossroad där, hvor enten så må jag få en sponsor eller ett land som vill behålla en häst för mig. Eller så må det ju vara en häst som kanske av en eller annan grund inte är lätt för att sälja. Men det är ju väldigt, det är ju också ofta de kommer att den är scoping och försiktig och fin och klori, gammal och har ett eller annat fel som gör att den inte kan säljas. Det är det ju liksom, det ska ju vara väldigt tillfälligheter. Och det är ju lite sån, där är jag så ivrig att jag har väl, kanske den hästen kommer om 10 år. Men då måste du i 10 år vänta på den möjligheten, och det har jag vanskligt för att acceptera. Det bara klör i fingrarna efter att få göra det jag vill då. Jag har ju alla möjligheterna här till att producera en sån häst. Men för att hålla den så måste det vara som om man har pengar. Och då blir jag, i och med att det är det som har hållit mig lite grann tillbaka hela livet, så blir man lite sån frustrerad av det, men ja, man måste ju bara bita tänderna samman och bara fortsätta och hoppas att en dörr öppnar sig i den riktningen en dag också. Och det vet man aldrig när det sker. Och en som sa till mig en gång, man får ri alla hästarna, så den dagen man får den hästen så har man tränat så mycket att man är klar för att ri på den. Så jag prövar att bara tänka på det. Sitta och ri och dagarna gå och träna och tänka att den dagen den hästen kommer så är jag klar för det. Thank you.